Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Idag är det en sån dag där jag bara känner att jag menar, jag vill vara hemma. Jag vill inte göra något med det här. Jag vill bara ha min morgonrock och bara så här, visa runt. Men idag är det i alla fall onsdag. Och ni ska få hänga med på vad jag gör och inte gör, så att säga. Jag ska börja med att ta min medicin. Börja med parking. Jajamän, nej, det är inte det. Jag har beställt hem kollagen. Som jag har hört ska vara liksom the miracle of miracles. Så det här är liksom i flytande form, så man kan antingen bara ta det alltså så här, eller så blandar man ut det med lite vatten. Det här är en månads supply, så det ska jag prova nu en månad och se vad som händer och inte händer. Men alltså det här ska ju vara liksom the best of the best typ. Ja, det är typ så här vitaminer, det är biotin och zink och hjälper till med, vad är det, kollagen uppbyggnaden. Jag kan inga sådana här. Och tydligen är det så att kollagen i flytande form ska vara den bästa för kroppen att ta upp typ. Tydligen. Så att då ser det ut så här. Kolla, alltså det ser ut som typ hostmedicin. Men alltså det är typ bara surt. Så jag ska ta, blir du nyfiken? Mm. Tänkte jag kolla. Det här då. Lukta. Vill du doppa fingret i? Det är faktiskt ganska... Det är surt ju. Ja. Jag ska ta lite vatten. Det smakar sur soja. Oj. Typ. Bara med sapp då? Du skulle inte sagt det här. Ja. Gör ju det. Och du skulle dricka så här mycket. Vad är det då? Jag blandar ut med vatten. Jaha. Lite sojaktigt. Men igår tyckte det var... ganska gott, men nu när du sa att smaka soja, då blir det inte lika gott. Vi funderar på om vi ska spela Harry Potter. Det vill jag göra, men jag ska visa er faktiskt, för att igår så var jag med en vän. Nej, jag spelar. Du har spelat med mig. Igår var jag med en vän på second hand, och då fyndade jag lite grejer, så jag tänkte att jag kunde ta och visa er vad jag fyndade. Och Carl, du kommer få se nu också vad jag fyndat. Kul. Ja, så först har vi en färgbomb som jag blev så taggad på. Den här fick jag för 49 kronor. Och det här tänker jag, alltså bara ha den här typ med ett par sneakers i sommar och bara ben. Eller typ på stranden. Eller alltså såhär med en bikini under liksom. Och det är den här. Alltså, så fin. Kolla, en massa färg. Och det här skrek Elena Gilbert från The Vampire Diaries. Alltså tänk den här, alltså visst. Alltså den här med ett par bootcut jeans, det är liksom, det är liksom Elena. Mm. Sen hittade jag det här, vad kostade den? 60. Så hittade jag det här linnet för 30. Som ser ut så här. Och jag tänker typ det här med en lila cardigan för att jag har lila i sig. Hittade jag det här linnet för 30 kronor. Vitt. Och så är det så här. Jättefint. Så hittade jag faktiskt den här då. Det är från Craft. Så det här är ändå alltså legit träningstopp liksom. Ser ut så här rosa. Asnice. Alltså 30 spänn. Alltså kolla på den här. Så fin, också lite såhär early 2000s, very cute. Så kan man ha antingen off shoulder eller upp så. Och sen ett par byxor. Det här var ett litet wild card eller man ska säga. 40 kronor, jag provade dem inte, för alltså jag klarar inte av att prova liksom byxor och sånt på second hand, för att det är ofta väldigt mycket folk. Ja, så passar de inte, så kan jag ju sälja dem på Sellpy. By the way, jag har länk till min Sellpy-sida i beskrivningen där jag säljer kläder. Så in och kika. Men i alla fall de här gråa. Så tänk typ till den blusen jag visade. Raka, men det jag föll för var ju fickorna.
som hade lite så brodyr på, som jag tyckte var lite fint. Så jag får hoppas att de passar. Nej, ska vi spela lite Harry Potter? Hade de en konstig blick? Ja, jag satt och kollade på det. Åh, gjorde ni det? Nu bråkar ni. Varför gör ni det? Ni brorsor ju. Man är snäll mot sin bror. Steget. Alltså, killar. Ja, ah, man måste öppna den här. Annars börjar det brinna. Hela min TikTok är full med squishmallows. Alltså, det är de sötaste gosedjuren jag någonsin har sett. Så att jag har ju verkligen köpt squishmallows. Alltså, först Kasper. Alltså, en liten Kasper med en liten svans. Alltså, så söt. Jag vill ha alla. Alltså, alla. Här har vi den här. Kolla på den lilla hårtussen. Kolla vad söt. Det är en sköldpadda. Och sen den här. Det var den första jag köpte. Alltså, det är verkligen, vad är det? En säl. Och så har den en liten svans. Jag hörde ni att ni har blivit ersatta. Nej. Det är slut på papper. Nej, det får du göra. Just det. Jag måste raka mig. Okej, okay, alltså, nu ska ni få se min gubbe. Du måste dra ner. Dra ner. Okej, okay, alltså här har vi våra gubbar. Jag är på level 22, Carl är på level 28. För att han gör inget annat än att spela Harry Potter. Jag har i alla fall ett liv. Jag träffar vänner och jobbar. Nej, men. Ja, här är jag i alla fall. Åh, oh, det är en sån. En sniffler eller vad den heter. Kolla, ser du? Vilken söt. Jag är ju då Gryffindor. Because I'm that on Pottermore. But my hybrid elevhem är Hufflepuff och Gryffindor. Och du är Slytherin. Mm. Alltså det är lite kul för att vi är ju liksom motsatserna. Det är ju lite kul när man spelar. Och det är det som är roligt också för att det blir så. Alltså man får olika typer av uppdrag och annan typ av storyline. Vilket är jättekul. Så han är lite mer bad guy. Och jag är mer snäll. Right now you must complete the next trial. I'm ready. Visst är lik mig, min karaktär. Alltså nu kommer jag dö. Alltså den här big ass pooper. Jag har inte spelat jättelänge. Jag kommer inte ihåg hur man gör. Nu kör vi en bauta. Aha. Skulle jag ha sparat den? Det kommer komma fler nu. Ja, kanske. Nej. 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 Nej, vänta ni. Okej, jag kommer inte ihåg hur jag spelade. Det var så länge sedan. Men varför funkar det inte? Oj. Bye. Ah, var det alla? Nej, det kommer komma fler. Erkänn. Jo, vänta, jag kan använda den. Ha! Au, alltså, vad gör man ens för den här? Alltså, det går inte att göra skit. Den håller på att ladda upp, den behöver jag. Nej! Alltså, det här är jättelöjligt. Men hur kan man göra med den? Oj, det är en katt som jagar den. Kunde man inte skjuta sönder den eller något? Där gjorde jag ju det. Hur gjorde man det? Ja, du gjorde det precis. Men jag fattar inte hur jag gjorde det. Du skjuter på den. Alltså det är ju ångest på slag. Alltså jag hoppas inte det kommer någon mer nu. Det var ju bossen. Ja, är jag klar nu? Ja, tack. Tack och lov. Freedom! Special, kallar vi. Så då, nu har jag lite mat i magen. Carl gjorde då någon fläskfilépasta med parmesan, crème fraîche. Och det var faktiskt skitgott. Så nu så ska jag faktiskt ta min gamla goa skoda. För att Carl ska ta den vita idag. Och så ska jag nu börja be mig till stallet.
Alltså man känner sig alltid så att man är så lågt ner på marken när man kör den här. Men jag ska i alla fall rida med Ophelia idag. Så det ska bli jättekul, för hon hjälper till på en häst istället. Så då ska vi idag rida tillsammans. Det är verkligen så här en throwback, för att det var ju så jag och Ophelia lärde känna varandra i det stallet. Det var när hon hade sin pony Polly, och då stod hon i boxen bredvid mig och Memphis. Och på så sätt så började vi prata och lära känna varandra. Och så red vi alltid tillsammans. Och alltså jag ser jättemycket fram emot helgen, för att på fredag till lördag så är jag i Kalmar. Jag har en nära vän där, Lottis. Ja, det ska bli så kul att träffa henne. Så jag ska sova över där. Och jag menar, om ni har sett det på Instagram, det är hon som har den där jättesöta lilla katten som skelar. Alltså den är helt bedårande. Ja, och hon har ju faktiskt tagit hem en foderhäst, för hon är också hästtjej sen innan och haft ponny och så. Det ska bli jättekul att få träffa den. Och hon har ju bestämt sig för att slänga upp mig på den i helgen. Så ja, vi får se hur det går. Men det ska bli jättekul. Alltså Kalmarhelger, alltså jag älskar mina Kalmarhelger, för det är så bara komma iväg lite och bara umgås med amazing people and animals. Men du, vart ska du? Det har varit mer. Det här är typ inget. Nu har jag kommit hem ifrån stallet. Och jag gick in på Willisbergen hem och köpte havrefras. För jag visste inte om vi hade havrefras. Jag hade lite kvar. Men alltså jag blev så sugen på havrefras. Alltså det är liksom något av det finaste vi har här på jorden. Havrefras. Så det ska jag äta nu. Och så ska jag kolla på Love Island. Jag har inte sett dagens avsnitt. Så det ska jag börja kolla på, sen ska jag duscha och ja, kolla vidare på det då. Och det finns inte längre, eller? Jag har inte haft någon annan egentligen än sitter här med Vilma. Nej. Och då när Vilma inte... Min nu sitter jag här igen med mitt Harry Potter. Nu är jag i mitt Room of Requirements. Ja, ni som spelar har ju koll. Och öppnar lite så här, vad heter det? Typ klädgrejer som man måste öppna i Room of Requirements för att få reda på vad det är för någonting. Så nu så ska jag fixa min gubbe. Och jag är 30% in i, alltså så här, hela storyn, eller vad man ska säga. Så jag kämpar på. Men alltså det är så roligt det här spelet. I really love it. And I need to go to Hogsmeade. To sell things that I don't need. So I can fill up with more stuff. Carl, han är iväg på hockey. Så jag har tvn all for myself. Nu är klockan 10:15. Jag ska hoppa i sängs. Men innan jag gör det så vill jag bara tacka er för att ni kollar på den här videon. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!